Idag ska vi ge oss på att försöka lösa ekvationer som innehåller komplexa tal. Och då ekvationer som z upphöjt till någonting är lika med a i det här fallet. Vi ska ta ett exempel som finns med i boken. Och där utgår vi från att vi har ett komplext tal z upphöjt till 3 ska vara lika med 8i. För att lösa den här ekvationen så börjar vi med att vi utgår från vänsterledet och skriver om det i polär form. Och z är ju ett okänt tal. Så vi skriver det då som att z är lika med r cosinus för en vinkel plus i sinus för samma vinkel. Med hjälp av vår vän Dumois så kan vi nu skriva om den här. Och då ger den att z upphöjt till 3 när z är lika med det här polära talet, det här komplexa talet blir r upphöjt till 3 cosinus 3 gånger vinkeln plus i sinus 3 gånger vinkeln. Och då har vi skrivit om vänsterledet. Nu ska vi också skriva om högerledet på polär form. På eller i skriver jag här. Så. Och där hade vi 8i. Om vi då funderar på vart någonstans i det komplexa planet vi kan hitta 8i. Så inser vi ju att den saknar realdel. Och alltså hittar vi den någonstans här längs imaginära axeln. Vi kan se att det ligger där. Så där har vi 8 då. Och då blir det här talet här blir 8i. Och då är ju vinkeln här är ju 90 grader eller pi halva. Så då kan vi skriva om den där. Och vi skriver då som att 8i är lika med. Längden på den här vektorn är naturligtvis 8. Och sen så får vi då cosinus pi halva plus i sinus pi halva. Och naturligtvis är ju cosinus, realdelen här, cosinus pi halva, den blir ju lika med 0. Och sinus pi halva, ja, den blir ju lika med 1. Så, nu har vi både högerled och vänsterled på polär form. Och vi kan sätta ihop de här båda. Så då kan vi skriva att högerledet är lika med, vänsterledet är lika med R3 cos 3v plus i sinus 3v. Och det ska vara lika med högerledet, vi ska ta det rätt. 8 cosinus pi halva plus i sinus pi halva. Ja, att de här båda leden är lika varann om R3 här är lika med 8. Det kanske säger sig själv lite grann. Och då kan vi teckna här att R3 är lika med 8. Vilket ger att R måste vara lika med 2. På samma sätt så måste ju 3v vara lika med pi halva. Men nu vill vi vara säkra på att vi får med alla lösningar. Så nu lägger vi på de lösningar, ytterligare de lösningar som finns när vi har då 90 grader här. Eller pi halva. Och det är ju plus 1 gånger 2pi. Och då har vi fått med alla lösningar. Det här gör att den här vinkeln v, den är lika med, då dividerar vi med 3 på båda led. Pi
sjättedelar plus 1 gånger 2 pi tredjedelar. Då kan vi börja fundera på vad vi får för olika vinklar. Den första vinkeln vi skulle kunna få, det är ju om vi sätter in 0 som 1 här. För här, det här talet 1 här är ju lika med 0, 1, 2. Det är ju de naturliga talen där. Så vi kan börja med 0. Och då får vi lösningen pi sjättedelar. Den andra lösningen vi skulle kunna få, nu när vi sätter in en 1 där. Och då får vi pi sjättedelar plus 2 pi tredjedelar. Och 2 pi tredjedelar, ja, det är ju samma sak som 4 pi sjättedelar. Så nu adderar de här båda, gör vi om båda till sjättedelar. Och vi får 5 pi sjättedelar. Har vi 2 olika lösningar och vi kan fortsätta. Vi tar en tredje vinkel här. Pi sjättedelar. Och nu så är 1 lika med 2. Så att när vi lägger till den här faktorn här så blir det alltså 2 gånger 2. 4 pi tredjedelar. Och vi kan göra om båda till sjättedelar igen. Och då får vi 8 pi sjättedelar plus pi sjättedelar. Vi får 9 pi sjättedelar. 9 och 6 är båda delbara med 3. Så vi delar med 3 på båda. Så vi får 3 pi halva. Då kan vi ta och se om vi kan hitta en fjärde lösning. Den där. Pi sjättedelar. Och nu lägger vi till då, nu är vi uppe i 3. Så då får vi alltså, hade vi 6 pi tredjedelar. Så. Och det är lika med, om vi gör om den här då, så får vi 12 sjättedelar, får vi 13 pi sjättedelar. Vilket sin tur lika med, tar vi ut 2 pi där så att vi tar ut 12. 12 sjättedelar, det är 2 pi. Och sen får vi ytterligare en sjättedel. Men nu ser vi att de här 2 lösningarna, om vi nu bara söker lösningar mellan 0 och 2 pi här, så kommer det här vara samma lösning. Det är ju ett varv till bara. Och vi kan fortsätta addera sådana. Så nu har vi fått 3 stycken möjliga lösningar. Den sista stryker vi. Så då kan vi se om vi kan skriva de här. Vi tar den första där. Då får vi alltså en lösning som är Z1. Och den är då lika med 2. Det är ju R2 vi hade här. Och sen får vi då cosinus pi sjättedelar plus i sinus pi sjättedelar. Skulle vi vilja se det här i rektangulär form, så kan vi göra det. Och då får vi cosinus för pi sjättedelar. Det är roten ur 3 halva. Vi tar den där 2:an först kanske. Så. Roten ur 3 halva plus i, och sinus pi sjättedelar är en halv. Och så kan vi multiplicera med vår 2 vi hade här framme. Och så får vi roten ur 3 plus i. Och då är vårt första svar där. Då tar vi nästa. Z2 är lika med 2 cosinus för 3 pi halva. Nej, förlåt mig. 5 pi sjättedelar tyckte vi det. 5 pi sjättedelar. Plus i sinus pi. 5 pi sjättedelar. Ska vi ta det rätt där? Det blir lite kladdigt där. Då kanske vi måste grubbla lite grann på någonstans. Det där ligger på enhetscirkeln. Vi tar en liten enhetscirkel där.
Den första vinkeln vi hade, det var pi sjättedel, den ligger där. Och det vi fick nu då, det var ju 5 pi sjättedelar. Det är nästan 6 pi sjättedelar, vilket är pi då. Och vi har dragit av pi sjättedelar, så det är alltså den här vinkeln där. Så båda de här vinklarna här är ju pi sjättedelar. Lite kladdigt här. Och då kan vi se att vi kommer ha kosinusvärdet kommer att byta tecken och sinusvärdet kommer vara detsamma. Så att vi får här minus roten ur 3 halva plus i gånger halv. Och svaret här kommer bli minus roten ur 3 plus i. Och då har vi en kvar för Z3 här. Som tidigare, 2 kosinus 3 pi halva plus i sinus 3 pi halva. 3 pi halva, ja, här har vi pi halva. Här har vi pi. Här har vi 3 pi halva. Det är alltså riktat rakt ner här. 270 grader om man så vill. Och vi kan se att imaginärdelen, x-axeln, det här är ju 0. Medan vi får minus 1 här på imaginäraxeln. Så vi får 2 gånger 0 plus i gånger minus 1. Och det här blir minus 2i. Och så har vi fått våra 3 lösningar. Om vi nu skulle fundera på vart de här ligger i det komplexa planet, så kan vi titta här. Vi tar lite kladdiga penna, det här rinner tyvärr lite för mycket. Om vi tittar på Z1 så ligger den på roten ur 3 plus i. Roten ur 3, ja, det är ju någonstans här. Där någonstans. Och sen 1. Jag har ju satt en 2 där. Så blir den här. Ungefär så. Nästa är minus roten ur 3. Då kommer alltså vara speglad här runt y-axeln. Runt imaginära axeln. Någonting sånt. Och slutligen så har vi minus 2i. På det viset. Och det vi kanske kan ana här är att allihopa hamnar då på en cirkel här. Med radien 2. Och detta gör då att vi, när vi löser ekvationer, kommer vi kunna säga så här att rötterna till ekvationen z upphöjt till n är lika med komplexa talet w i det komplexa planet så kommer de här utgöra hörn i en regelbunden n-hörning. Hörning. Så. Vi kan ju också se att vi skulle kunna göra det här till en triangel på det viset. Och att vi fick 3 stycken lösningar hänger alltså ihop med att vi har en 3 här. Vi fick ju en 3 här som sen gör att vi får 3 stycken lösningar inom vårt 2pi-område här. Och den här n-hörningen kommer att ha medelpunkt i origen.